Ja, jag kan ju säga det att det är väldigt roligt att ni kom, för det är en bra drive det här. Vi får prata ut våra frustrationer över vissa saker här. Och ni har ju då varit ganska medhållna i det där, så att vi kanske har lite rätt när vi klagar. Ja, inte klagar ni. Ni kom ju med konstruktiv kritik. Ja, det, men det måste ni ju säga för att vara artig, kan man ju säga. Nej.